Vårt sätt att utnyttja skogen som energikälla har utvecklats under årens gång. Vi använder fortfarande skogen som värmekälla, men idag kommer värmen från stora centrala anläggningar. Av skogsbränsle gör man även el, än så länge i liten skala. Men trots ny effektiv teknik står skogsbränslen för mindre än 10% av Sveriges energitillförsel. De fossila bränslena dominerar och svarar för närmare 50%. Helt klart är att användningen av skogsbränsle kan öka och ersätta en del av de fossila bränslena. Mer skogsråvara kan tas tillvara. Men hur ska det gå till och vilken kvalitet ska bränslet ha? Det finns flera olika skogsbränslesortiment. Vi koncentrerar oss på sortimentet trädrester. Det vill säga grenar och toppar efter slutavverkning. Vi ska visa hur man producerar skogsbränsle med bra kvalitet. Vad är då bra kvalitet? Vad önskar man sig från värmeverkens sida? Ja, det är ju några saker som vi vill trycka på lite extra då. Dels har vi fukthalten som ska ligga inom begränsade intervall. Sen så har vi fraktionsfördelningen som ska vara någorlunda jämn. Och ni kan se här, det varierar lite grann och det tolererar vi. Men det får inte vara för stora skillnader. Sen så har vi renheten i den här hanteringen. Bränslet måste vara fritt från föroreningar hela vägen. När man väljer bestånd för skogsbränsleuttag bör man i första hand välja friska, bördiga marker. Man bör däremot undvika torra, näringssvaga marker och torvmarker. Områden där det är försommartorka eller där försurningen är ett stort problem bör också undvikas. Och då, den här biten som vi har på den här sidan... Vid kontakten med markägaren och vid planering av avverkningen klargörs om hur bränslen ska tas ut. Om du ser här så på avverkningsskissen. Vid avverkning av ett bestånd där man ska ta ut trädrester körs skördaren enligt en anpassad metod där både virke och trädrester läggs upp i högar bredvid körstråket. Föraren av tvågreppsskördaren placerar maskinen snett i körstråket vid upparbetning och backar något vid varje hög för att kunna köra runt. För att undvika föroreningar i bränslet är det viktigt att inte köra över trädresterna. Också engreppsskördare kan köras så att trädresterna från början har förutsättningar att bli ett bra bränsle. Detta arbetssätt innebär att trädresterna kommer att bli torrare och innehålla mindre föroreningar. Högarna bör inte vara högre än cirka 1,5 meter. Det ger bästa uttorkning och avbarrning. Utkörningen av dessa koncentrerade högar blir lättare. Prestationen vid utskotningen ökar betydligt. Dessutom ökar den uttagna bränslemängden jämfört med efter en vanlig avverkning där ingen anpassning skett. Skotaren bör vara utrustad med en öppen tånggrip för att inte få med föroreningar. För att kunna ta stora last bör den också ha modifierat lastutrymme, till exempel vara förlängd och ha extra stöttor bak. För högsta bränslekvalitet bör trädresterna skotas ut när vädret är som torrast, det vill säga helst på försommaren.
Om trädresterna lagras på hygget i cirka 10 veckor faller det mesta av de kväverika barren av i samband med utskotningen. Ungefär en fjärdedel av mängden barr, grenar och toppar blir kvar på hygget. Vältan läggs upp högt och luftigt. Under vältan bör man lägga några små träd för att ge bättre luftcirkulation och uttorkning. Den upplagda vältan täcks sen med armerad papp. Vältan rivs med början från den del som lades upp sist. Det är en fördel för kvaliteten om trädresterna kan lagras obearbetade på avlägg eller terminal, eftersom det finns risk för ökade substansförluster och minskat värmevärde när de lagras sönderdelade en längre tid. Flisningen bör därför ske så kort tid före förbrukningen som möjligt. När flisningen sker vid avlägget är det vanligast att flisen töms i containrar. Dessa hämtas sedan av ett lastväxlarekipage som kör flisen direkt till förbrukaren eller för mellanlagring vid en terminal. Terminaler används för lagring och som buffert så att det inte uppstår leveransproblem de tider på året när vägarna kan bli avstängda eller svåra att använda. Hur ska man då lagra flis? Grundreglerna vid flislagring är att materialet har maximalt 30-35% fukthalt, homogen fraktionsstorlek och att det läggs upp i 6-7 meter höga stackar. Här syns effekten av en felaktigt upplagd flisstack där material med olika ursprung och fukthalt har blandats. Mögelangrepp och substansförluster blir följden. Sönderdelat material som är för fuktigt för att lagras bör i största möjliga utsträckning gå direkt till förbrukaren. Färska trädrester som ska förbrukas omgående kan sönderdelas direkt ute på hygget. Uttransporten sker då antingen med flisaren eller med en speciell transportmaskin, en flisskyttel. Flisningen sker idag främst med trumhuggar, det vill säga roterande huggstål som lätt drar in trädresterna. Huggen är ibland som här monterad på ett lastbilschassi. Det får inte följa med sten in i huggen. Att byta huggstål tar tid och kostar pengar. Det finns utrustningar som är mindre känsliga för föroreningar, till exempel större kvarnar och krossar. Kraven på renhet bör ändå alltid vara högt. Här är en stationär utrustning. Central sönderdelning av stora volymer ger låga kostnader. Om sönderdelningen sker på terminal kan lastningen ske mycket snabbt och transporten till förbrukaren göras med flisbilar som är billigare än containerfordon. Vidare transport av obearbetade trädrester till terminal eller förbrukare har hittills varit förhållandevis dyr på grund av låga lastvikter. Men det går att öka lastvikterna genom att använda stora, kraftiga kranar som kan trycka ihop materialet i lastningen.
Antingen kan kranen vara monterad på lastbilen eller på en separat lastare. På så sätt kan lastvikterna öka med omkring 30%. Lastvikten kan naturligtvis också öka med större utrymme. Här är ett exempel på ett fordon med drygt 150 kubikmeter lastkapacitet. Så får då förbrukaren den bränsleråvara som ska klara avtalade kvalitetskrav. Före tömning har vägning och fukthaltsbestämning gjorts, eftersom bränslet oftast betalas utifrån sitt värmevärde. Ett lastflis kan motsvara ett års värmebehov för 4-5 villor. Hur ska då skogsbruket klara av att leverera den råvara förbrukarna vill ha? För att vi ska kunna få den kvalitet vi behöver från skogsbruket, så tror jag det är viktigt att även vi lär oss att ställa krav på rätt sätt. Och vi måste precisera väldigt noga vad det är vi behöver. Först och främst att vi håller fukthalten i en jämn intervall. Det beror lite grann på vilken typ av pannor vi har. Men sen så har vi också att vi har en jämn fraktionsfördelning. Storlekarna, visst får det variera, men inte för mycket. Och sen att det är rent och fritt från föroreningar i bränslet. Skogsbränsle används redan idag även för viss elproduktion. I framtiden kan det bli fråga om betydligt mer. Eftersom bränslet då ska malas, torkas och förgasas kommer kraven på renhet att öka ytterligare. Den hantering vi här har försökt beskriva bygger alltså på att man redan vid avverkningen börjar arbeta för att hålla hög kvalitet genom hela kedjan fram till förbrukaren. Man bör då välja rätt skogsbestånd med hänsyn till ekologi och ekonomi. Anpassa avverkningsmetoden. Ta ut materialet från hygget när det torkat. Lagra kvalitetsmedvetet. Lagra på platser som medger hög leveranssäkerhet. Sönderdela kort tid före förbrukningen. Utnyttja rationell transportteknik. Det är alltså många kuggar i den kedja som ska ge ett konkurrenskraftigt skogsbränsle. Vi är övertygade om att det går att bygga effektiva system som klarar förbrukarens varierande krav på sortiment, kvalitet och volymer över året. Med ekonomiska styrmedel försöker samhället förbättra miljön genom att ersätta fossila bränslen med skogsbränslen. För skogsbruket blir energisektorn allt viktigare för avsättning av råvara. Skogsbruket är dessutom den dominerande inkomstkällan för många bygder här i landet. Detta talar för att det förnyelsebara skogsbränslet är på väg att bli en allt viktigare del av vår energiförsörjning.